I love it how liars rule the world. It's very entertaining. Välkommen till Lasses och Magnus YouTube-kanal. Hej! Hej Magnus! Tjena Lasse! Roligt att se dig. Jag har en sak att säga till dig. Va? Ja, du kommer ihåg mordet på Anna Lind. Jajamän. Ja. Så här är det. Känner du till vad en manchurisk kandidat är? Nej. Det finns en film med Meryl Streep, The Manchurian Candidate. Okay. Då hypnotiseras en man där, va? Det är hennes son. De tar in honom i ett rum i hans hus, i hans lägenhet. Ett dolt rum. Får han droger och sen så hypnotiserar de honom då, va? Ja. Och då är det en sån här trigger, till exempel en kvinna i en prickig klänning. Eller att någon säger ett ord så vet han att han ska skjuta en viss person, va? Ja. Och du vet vem Robert F. Kennedy var, va? Ja. USAs presidents bror. Han blev ju skjuten 1968. Ja. Vet du vem som sköt honom? Nej. Han hette Sirhan Sirhan. Ja. Och han var en manchurisk kandidat. Ja. Så att det var en prickig klänning som en kvinna hade på sig då. Men du vet ju vem Anna Lind är. Det har jag fullt koll på. Ja, och du kommer ihåg när hon blev mördad. Ja. Mm. Det var ett tag sedan. Nu är det ju som så här, va? Att det finns ju olika konspirationsteoretiker då som säger att Mijailovic då som sköt Anna Lind. Ja. Nej förlåt, hon blev knivstucken, va? Jajamän, rakt i leden. Usch då. Då är det ju som så att många, de här konspirationsteoretikerna tror att han är en manchurisk kandidat. För att regeringen ville ju då, det var ju euroval. Ja. Det kommer du ihåg, va? Och då ville ju regeringen här i Sverige då att ja-sidan skulle vinna. Ja. Men nu hade ju det en helt motsatt effekt och det hade de inte räknat med. Nej-sidan vann. Han har blivit hypnotiserad. Och han är en manchurisk kandidat och han stack en kniv i Anna Lind då den 11 september 2003 tror jag det var. Har du koll på datumet? Nej, jag har inte. Och han vet inte om det själv, för du sa någonting till mig innan idag på morgonen om detta. Att han i förhöret bara tog någon utvald person och sen, boom, kunde vara vem som helst. Ja. Just henne, det var det. Nej, det är vad han säger, för han vet inte om att han är en manchurisk kandidat och har blivit drogad och hypnotiserad. Så tror jag också att det, vad tror du? Ja, jag tror det kan vara så. Lite likheten mellan Anna Lind och en alkoholist. Nej. Det är hedersgraden. Men jag tror inte man får skoja om sånt. Ja, det var rätt roligt. Ja du Magnus, du har en konstig humor. Jajamän, Lasse. Ja, vad säger du om detta nu då? Ja, det kan nog vara så faktiskt. Mm. Han har ju ingen aning om någonting än. Nej, för det har han ju sagt att han vet ingenting. Han var bara ett köpcentrum, såg någon inom politiken och sen boom. Ja, färdigt. Och då tycker jag det låter ganska rimligt att de har drogat och hypnotiserat honom och han vet ingenting, mörda henne, ja. Här sitter jag liksom i fängelset. Ja. Ja. Nej. Så egentligen är det ju inte hans fel. Ja, men du förstår vad jag menar. På det mentala planet är det ju inte hans fel, för att han bad ju inte om att bli en manchurisk kandidat. Precis. Nej. Det var läskigt att bara se sig själv på TV och inte veta vad man gör och se vad man gjort någonting. Ja. Eller, det kanske inte är så att han är en sådan
en manchurisk kandidat han kanske. Bara en vanlig mördare också. Man vill ju liksom bevisa att det är något fel inom det här du sa med Evo. Ja, och då var den första bästa han hittade när han fick på sig. Ja. Det kan... Ja, det byggs på en. Ja, precis. Han har ju sin väninna. Det är ju tragiskt i alla fall. Mm. Ingen ska ju behöva bli mördad. Shit, alltså. Ja. Det händer det bäst. Ja. Det hände ju tyvärr med Anna Lind. Ja, men det har vi ju redan pratat om. Ja, det är därför jag inte går på bio, Magnus. Är det därför? Ja. Ja. Fast då har jag gått på bio. En gång till. Då har jag gått på bio. Ja. Jag har gått på bio. Men det kan vara farligt att gå ut och handla också. Det kan det vara. Som Anna Lind gjorde där. Ja. Men man måste ju få göra som man vill här i Sverige. Det är ju ett fritt land. Eller vad säger du, Magnus? Nej, det är det inte längre. Jo. Knappt. Du tycker inte att det är ett fritt land? Nej. Vill du förklara det, Magnus? Nej. Varför inte det? Jag ska inte tala. Är det så? Jajamän. Då ska vi tala tyst om det. Ja, precis. Ja. Det blir bättre. Då avslutar vi det här, Magnus. Då tackar jag dig, Magnus. Och då säger du... Tack. Ja, jag säger det en gång till så att alla förstår. Tack, Magnus. Tack, Lasse. Hej då. Hej då, Magnus.